där till? Jag försökte komma ihåg vad svär... Nej, vad... 78 kanske det. Ja, det var det. Kom. Men vad fan, har du redan låst upp det? Extra snabb. Vad fan, nu kommer jag ner. Där. Hur fick du den? Du slog sönder den. Kolla. Då flyger vi in och tar levern då. Nej, men han hade redan öppnat dörren. Aha. Det gick rakt genom glaset. Du åkte ner i marken. I know. Behöver det eld? Alltså riktig eld som man kan kasta saker i. Nej, jag kan kasta ner i vattnet. Nej! Kom inte ner hit. Tror ni är på väg rätt? Nej. Ja, nu är det din tur. Nej, jag ramlade ner. Vänta, jag flyger upp igen. Men vad fan? Vadå, ända dit? Jag ramlade ner precis framför. Vad fan sätter du eld på dig själv för? Dumt meningen. Hallå, jag måste tända eld på det här då. Ja, jag måste tända eld på det här. Vad handlar det? Han har elden. Men det är lugnt, vänta. Ja, det är helt lugnt. Det kommer en brinnande gubbe flygande. Fan dig. Så. Jag står på det här, men det händer ingenting. Jag brinner, det är störande att se. Sådär så. Något hände. Ja, dörren öppnades. Fan, fuskar du också igenom? Fan, det ringde ner lava. Jag tror det är men man ska den, gå där sen. Ja, den gör en sån här väg att gå på så man kan hoppa över. Men kolla. Lavan slutar ju inte rinna. Nej, men kolla. Kolla stenarna. Oh, nu ser jag vad den gör. Ja, men jag vet att den gör det, cobblestone, men... Mm. Det faller ju fortfarande ner lava. Ja, jag vet. Det är ju lavan direkt. Men det går ju att hoppa igenom ändå. Om man klarar sig. Om man har tur. Den här vet jag. Man måste springa snabbt som fan man går av. Är du beredd? Schysst. Men vad fan, man måste ha flinten stil här också. Ja, men det är lugnt. Är det någon som vet vad flinten stil är för ID? Jag kan kolla. Ja, jag kan kolla det. Flinten stil. Det är 259. 259-1. Och såklart så brann den upp. Men Chrisley, stå på den sidan då, för man ska hoppa ner på såhär. Jag vill få den först. 259-1. Så nu behöver inte jag ha något problem. Vad sa du? Ställ dig på den där pressureplaten nu så att dörren öppnas. Okej, nu blir det svårt. Nu ska man tillbaka. Eller så flyger man. Eller så flyger man runt. Man orkar inte bry sig. Det är roligare om man gör banan ordentligt. Men vad fan? Jag gör banan seriöst från och med nu då. Ja, jag griefar lite här. Ser du. Vad gör du? Jag slår mig med benen här. Jag släckte elden. Men inte på mig. Det går du stod inte. Jag vill inte ha framme flinten stil hela tiden. Här kan man ju fuska igenom allting, eftersom vi är odödliga. Det är vi inte alls. Jo, det är vi. Jag tror... Inte. Ska man... Vänta. Ja, varför kommer ingen vatten för? Jaha, men den här har jag sett de gör. Tror jag. Vi ska ha igenom ett item. Det kommer inte ner någon vatten.
Nej. Fan, vänta. Chilla. Hoppa över på andra sidan. Ja. Oj. Jag står på en knapp men det händer ingenting. Båda ska hit. Aj. Du måste upp på stegen. Du ska stå på den. Jag vill också se vad som händer. Åh, vänta, inte fuska mer! Vad fan, jag behöver bara åka upp en stege, det är inte speciellt svårt. Jaha, händer det någonting eller? Nej, man ska få vattnet till ett speciellt ställe, vänta. Vad fan ska vi ha nu till? Man ska släcka lavan, så tar den... Stå på knappen igen. Men vi ska in till det andra här. Stå på knappen. Det måste komma vatten över den här lavan först. Nej, det är fel. Men det finns ingen annan knapp här inne. Jag måste komma förbi glaset. Aha, ja. Ja, där. Det fanns så. Det är så. Så. Någon måste ställa... Jo, vi går till andra stället. Så, det är öppet. Och Lovisa Dante, han hör det. Mm. Är det hon som det inte låter dig sova? Det är en av dem. Aj då. Vad fan åskar du för? Det är för att det regnar. Jag blir rädd. Det regnar. Åskar du hemma hos er? Nej, det är åskar här på spenet. Ja, det hör inte jag. Jag ser inte riktigt på mig. Känns det som. Ja men fy fan. Nej gud, jag hatar sånt här. Vad hände? Du skickade iväg minecarten tror jag. Men först måste vi ställa oss. På något. Men jag tror den där startar nu. Ja, nu startar vi den. Men man ska se vad den gör först. Ställ dig på den. Okej. Okay. Runt. Där bort. Aha. Vi måste tajta det där. Ja. Nice. Vad gör den där då? Prova att trycka på nästa knapp. Trycka igen. Det hände ingenting. Den ska åka under där. Så ja. Så ja. Och papp. Ja, vi måste klicka på den så här. Duf, duf, duf. Mm-hmm. Har vi fått den över dit? Och nu ska vi ställa oss i de här. Så. Speedhackar igen nu. Jag flög faktiskt. Jag speedhackar. Jag flög. Jag speedhackar. För vi har två olika tricks. Vilken kör ni med? Vilken? Han kör zombie. Och jag kör någon helt annan. Jag kör också zombie. Den funkar inte med two many items. Så jag orkar inte bry mig. Det händer inget. Jaha, var det därför den inte funkade för mig? Ah! Ja. Nej, vad fan! Fan. Skogar. Men det är det jag använder en annan som... Vad fan? Ja, då lär man sig rätt mycket om det här. Det här är ett rätt svårt. Fan. Det här kommer ju bli förbannad på. Alltså. Det kommer bli galen, speciellt på det där jävla ljudet. Nu hörde jag skan. Oh my god, jag hoppar över skiten. Vad fan, det var ett hål där. Vilken hållen på det här jävla ljudet.
Jag klarar det. Jag har inte klarat det. Jag har klarat det också. Stå för den här plate. Vad fan? Kan inte jag komma över? Nu kan jag. För att du är värdelös. Nej, men den stannade. Omsprungen av Usain Bolt, fy fan. Jaha. Jag gillar att ni har värsta bögcellen, bara böger med varandra. Ja, den här kan jag. Jag måste klia mig. Jag har fått mycket bett på min lilltå eller något sånt där. Kolla. Du ska typ klicka på en knapp eller något. Så kommer det ramla ner vatten åt mig. Så ska jag hoppa över till den andra sidan. Det händer ingenting. Kanske måste aktivera.